Här står jag med Johan. Hej Johan. Hej Martin. Vi har ju träffats i klimatrörelsen. Men fint att du ville vara med på den här manifestationen, både igår och idag. Ja, jag har själv varit vegetarian sedan 2017 och jobbar väl aktivt med mig själv för att fasa ut även de sista animalierna. Även om jag inte är helt vegan än så länge, men det är väl målet egentligen, att man ska komma dit. Så berättade du om din bakgrund här igår när vi samlades i en cirkel, att du har jobbat på Scan i Linköping. Vill du berätta om det? Det var ju spännande. Ja, det stämmer. Det var ganska många år sedan nu. Det var ett halvår ungefär jag var där. Ja. Och du var 18 år gammal, stämmer det? Ja, det var jag nog när jag började då. Jag jobbade i ett kylrum och jobbade med att putta fram kött till styckarna och sådär. Hur kom det sig att du fick jobbet? Det var ganska länge sedan, jag minns inte riktigt, men jag sökte sommarjobb och där hamnade jag liksom. Så att det var lite som att cirkeln slöts när man står på andra sidan grinden. Så känns det ju som att det är där man vill vara, för jag kan inte säga att det var så värst trevligt att jobba där faktiskt. Det här var ju som sagt länge sedan och du var ju ung. Tänkte du någonting på djuren som var, som slaktades på Scan när du jobbade där? Jag tror inte jag gjorde det på den tiden faktiskt. Jag vet att jag retade min syster som var vegan lite. Tyckte det var lite roligt, men man har ju växt som person sedan dess och lärt sig mycket mer sedan dess. Okej, så hon var vegan medan du jobbade på Scan alltså? Precis. Och vad tyckte hon om att du var där då? Ja, det var kanske inte så jätteroligt kan jag tänka mig. Hur var det att vara där inne? Nu var du kanske inte såg så mycket av just där de dödade djuren, eller hur var det? Ja, jag såg ju slakten flera gånger. Det luktade ju väldigt illa där inne. Så många som kom till sommarjobbet där kom ju inte tillbaka efter första dagen för att de fick ju kräkningar liksom. Man lärde sig väl liksom att hantera det där, men det luktade väldigt illa. Och det var liksom ofräscht kan man säga, känslan liksom. Om att jobba där bland allt kött faktiskt. Minns du första dagen? Det kanske är svårt för man förändras ju som du säger när man vattar flera gånger. Hade du också den reaktionen i början? Kan jag vara kvar här liksom? Ja, men det jag minns mest är ju som sagt lukten. Att det var väldigt slående sådär. Att man hade lite svårt att andas i början. Jag fick en reaktion tidigare idag att det var någon som sa jag bryr mig inte om djurens lidande. Jag köper inte riktigt det, för jag tror att många bryr sig, fast man kanske skjuter det ifrån sig. Både som köttätare och naturligtvis också som arbetare på ett slakteri där dödandet av djur förekommer. Vad tror du om det? Är det lätt att skjuta ifrån sig? Liksom delar vi upp det på olika sätt i vår hjärna för att stå ut och fortsätta? Jag tror absolut att det är skyddsmekanism. Och så är det väl ganska lätt att ignorera någonting man inte ser också. Man brukar väl säga det att om det skulle vara glasväggar på slakterier så man skulle kunna se alla processer, då är det många fler som inte skulle äta kött. Och det stämmer nog absolut. Vi som är djurätare, som du sa, står utanför slakteri. Vad är det vi, om du skulle liksom komma ihåg när du var slakteriarbetare, är det någonting vi ska förstå eller liknande? Många kanske inte ens kan liksom tänka sig, hur kan någon jobba där? Är det något du vill skicka med till oss från ditt 18-åriga jag kanske? Kanske lyssna på varandra och se vad man har för perspektiv. Det är väl också det här med att folk behöver jobb, så vissa kanske bara ser det som en rent ekonomisk sak. Att man måste arbeta och få stå ut med det man gör, där man hamnar. Varför de vill jobba där. Det tror jag verkligen. Och jag har förstått att många har utländsk bakgrund och kanske inte har jättemånga val heller som jobbar på slakteri. Det kanske inte måste för dem för att få mat på bord själva, få en inkomst. Eller vad tror du om det? Ja, så kan det säkert vara. Jag minns när jag jobbade där så var det utländsk arbetskraft också som kom just för att arbeta där. Vi är ju här med Linköping Animal Save och du bor här i stan va? Så kanske vi ses fler gånger på de här gatorna eller vid slakteriet? Det kanske vi gör, Martin.
eller i klimatkampen som ju också förenar oss. Tack så jättemycket Johan för att du ville vara med. Tack själv.